Det är ju fantastiskt vilken moral killarna visar. Det är ju helt sjukt. Alltså 5-2 och kändes ändå som att vi hade möjligheten. Men det är ju tufft alltså när man ligger under. Var det 5-1 till och med eller? Ja det var det. Slutar inte spela och vi chansar lite på att spela med fyrbackslinje och så vidare. Så att jag tycker ändå att vi skapar så mycket så att vi är värda oavgjort där. Och sen i sadden kan det ju gå precis hur som helst känns det som. Så att, straffar är ju straffar. Vi förlorade för 2 år sedan när jag var med på straffar. Den här gången vann vi. Så att det var jävligt skönt. Det tyder ju på att det kommer att bli jämnt som helst i den här serien. Vänersborg gör ju en jättematch och är säkert nöjda med sin prestation. Fast resultatet går emot dem. Jag tror att de är finnöjda med dem, hur de har utfört matchen. Och där har vi en del att jobba med vårat spel tycker jag. Men det tar vi med oss. Vi har vunnit och är svinglada på det. Att vi inte ger upp. Det är en fantastisk moral och vi är inne i det sista. Vi vet att vi är så pass bra och kan rädda det. Det är fantastiskt. Men 1-0 i matcher. Ja. Det är väl moralen. Alla jobbar stenhårt och vi är mycket bättre än Vänersborg spelmässigt. Så att det är ju inte orättvist att vi vinner. Det är ingen is, eller? Han såg nervös ut. Det var ett bra skott, det var lite högt bara, men det var hårt.